Då har vi Romina som satte in 6000 kronor på ett bankkonto med fast ränta. Efter fyra år hade beloppet vuxit till 24 822 kronor. Beräkna räntesatsen. Och det här är ju då exempel på en geometrisk summa. Och Den här summan är lika med då A parentes K upphöjt till N, minus ett, k minus ett. Så 1 det vi vet, det är ju den här summan som sats in varje år. Den är 6000. Sådär. Och så sen så vet vi inte K, 1 så vi får då K upphöjt till 4 minus 1. Och här då så får vi K minus 1. Sådär. Lika med. Och det här då är 24 800 22 kronor. Och så får vi eh, lista ut hur vi ska lösa det här. Och vi kan ju börja med att lösa det här manuellt. Vi tar och multiplicerar med K minus 1 på båda sidor samtidigt som vi multiplicerar in det här. Och när vi gör det så kommer vi att se ett problem här då. Lika med och här får vi då K minus 1 24 822. Sådär. Vi ser att vi får k upphöjt till 4 här. Och här kommer vi att få k när vi multiplicerar in det här 24 822 i parentesen. Så vi kommer att få ett fjärde gradsuttryck. Och här, här kör vi lite grann fast när vi löser det här manuellt. Så då tar jag och suddar bort det där och så funderar jag hur kan jag då lösa det? Ja, då kan jag lösa det här med ett digitalt hjälpmedel. Jag tänkte att jag löser det här på min räknaren. Jag kan lösa det här på två olika sätt. Det ena sättet det är att gå in i grafläget. Eller rättare sagt kan jag lösa det på fler sätt på räknaren men jag tänkte visa två. Och så sen så trycker jag delete så och så skriver jag här 6000 parentes och så blir det X upphöjt till 4 där Minus 1 Slut parentes delat med Och så skriver jag här då K som är då X minus 1 Så jag skriver vänstersidan som en funktion och så sen så gör jag likadant med högersidan. Jag skriver det som en funktion Och så skriver jag 24 822 Sådär Och så sen så Tar vi och trycker shift v window här och jag behöver ha positiva tal här på X. Och om vi tänker oss så här räntan, hur stor kan räntan vara? Ja, vi har ju inte en räntesats som är 100 procent sådär. Så det här k-värdet kommer ju inte att vara mer än 2. Det kan jag aldrig tänka mig sådär. Så. Och så tittar vi på y-värden. De kan vi ha från 0. Och så måste vi ha det här 24 800 så vi kan ju ha 30 000 i alla fall. Sådär och så trycker jag X och så väljer jag draw här. Och då ser jag en skärningspunkt här. Och då är det x-värdet jag är ute efter för det är ju mitt k-värde. Jag trycker G-solve. Och så väljer jag intersekt och då kommer jag få här då att K är ungefär då 1,02249 och Det här blir ju då, det här är en förändringsfaktor. Så det här blir ju då en räntesats på 2,2%. För det här kan vi då göra om till procent. Vi kan göra om 1,02249 Det är lika med 102. 2,249% Sen drar jag bort 100% procent. Då får jag 2,249% procent. Och det här då är ungefär 2,2% Så svar Räntesatsen är 2,2%. Så det är ett sätt att göra det här på. Det andra sättet det är att lösa det med equation och med solve-funktionen. Och Då tar vi options och så väljer jag kalk här. Och så väljer vi solve -en. Så. Och så sätter jag in hela den här ekvationen. Och då kan jag använda det här bråkstrecket bara för det är enklare och knappar när det blir så här komplicerat. Så får jag en ett bråkstreck som ser ut sådär och så skriver jag 6000. Parentes och då blir det X upphöjt till 4. Minus 1 sådär. Delat med och där skriver jag X minus 1. Så och så går vi ut. Skriver shift och punkten för att få lika med. Och så sen så skriver jag här då 2, 4, 8, 2, 2. Och nu så har vi fördel att vi kan kontrollera och nu ser jag att jag glömt det här slutet av den här parentesen. Men jag tror faktiskt inte det spelar någon roll. Vi kan se. Men vi kan ta och sätta dit den här slutet parentesen. Sådär. En sån parentes vill vi ha. Och Så fortsätter vi och så ser vi. Har vi gjort något fler fel här? Sådär, det där ser ganska bra ut. Och ställer jag mig efteråt och då har jag min vana trogen. Så skriver jag komma x eller att jag vill lösa med avseende på x. X är här och så trycker jag exit. Så och så väntar jag. Då får jag det här 1,022494 som jag fick när jag löste det här grafiskt. Då. Så oavsett hur jag löser det så får jag fram att räntesatsen är 2,2%.